Jag är Joakim Dyredand på Automotorsport och det här, det är Porsche 718 GT4. 210 med 5 man! 220! 230! Det där är Anderstorp Raceway och då tänker du, ett sånt där bantest. Men vi har även med den här. Porsche 718 GT4 Clubsport Manthey Racing. Yes! Den här GT4 Clubsport-varianten kommer att gå i ett nytt mästerskap i Sverige nästa år, 2021 alltså. Sprint Challenge som kommer bli en supportklass till Porsche Carrera Cup. Jag tror att det kommer bli succé. Det är en riktigt rolig och kompetent sportbil. Jag klarar fan inte lika mycket som den här bilen klarar. En liten detalj bara innan vi kör. Den här GT4 ser ju lite extra sportig ut. Visst, det är en vanlig Guards Red där under, men den har fått en foliering av Porsche Sverige för att uppmärksamma det faktum att det var 50 år sedan som Porsche 917 vann på Le Mans med den här. Bil nummer 23. Sponsrad av Porsche Salzburg. Österrike alltså, därav det rödvita liveryt. Då är det dags för rollout ur depån här på Anderstorp. Svart grupp, det var tydligen den ultrasnabba gruppen det, sägs det. Det är ju bilar som är med på Trackday med Porsche Center Jönköping och Porsche Center Göteborg. Och så lyckades de kasta in en motorjournalist mitt i allt det här. Herregud. Riktigt dum idé. Ja. 718 GT4 numera då. Har 6-cylindrig motor, vilket man måste poängtera eftersom Cayman och Boxster i samband med namnbytet till 718 fick 4-cylindrigt. Och det har väl inte varit någon hit direkt. Det där Subaru-ljudet är inte så skönt och visst, det är en lätt maskin och ger en fin balans i bilen. Men sportbil handlar mycket om ljud. Det gör det. Då är det ju ändå en Porsche som ska ha en 6-cylindrig boxer. Den här är på hela 4 liter. Och får ni inga tankar och tro att det är motorn från 997 GT3 RS 4.0. Det är det inte. Det här är faktiskt en med hjälp av kolvar och stakar då, förändrad motor som kommer från 991 där den är på 3 liter med turbo. Turbon är borttagen. Och motorvolymen istället då 4 liter. Det som är speciellt med den här motorn då, det är att den är ju väldigt modern. Den har piezo-insprutning. Det hörs. Det låter som det är mycket ventilspel och mycket mekaniska ljud. Den som förväntar sig liksom avgasljud. Alltså ett härligt vrål ur piporna. Det är inte så mycket att hämta faktiskt. Trots att den har en knapp här nere då för att trycka in sportavgassystemet. Så är det mer det mekaniska ljudet som dominerar. Sugmotor till trots. Effekten finns ju där. 420 hästar utvecklas vid höga 7600 varv per minut. Och vridet, även det 420 fast newtonmeter då, finns tillgängligt från 5000 till 6800 varv per minut. Rödmarkering vid 8000. Mellan 2000 varv och 4000 varv nästan helt tyst. Det har ju med bullerkrav att göra och i våra städer. Det är lite irriterande då. Men under belastning och sånt så låter maskineriet bättre. Nu kanske ni tycker att jag fokuserar mycket på ljud. Absolut, och det gör jag ju. Jag vet att det inte är allt och tävlingsförare säger att allt ljud som är gjort för effektsökeri tar prestanda. Det är rätt. Men det är också så att de här bilarna har ju ett partikelfilter. Alltså som dieslars partikelfilter. Där har vi ett litet problem tycker jag. Det kommer inte gå in här på bana, men vid normal körning på landsväg, om du inte har start-stopp-systemet deaktiverat,
så finns det cylinderavstängning. 3 cylindrar går åt gången och sen så var 20:e sekund så byter systemet till de andra 3 cylindrarna. Låter lite roligt så här. Allt det här är ju gjort för lagkrav och att få en så låg registrerad förbrukning som möjligt. Men då är själva kärnfrågan då, har det här även drabbat underhållningsvärdet och potentialen på bana? Till viss del ja. De där 20 kilos filtrerna är absolut inte till sin fördel. De sitter dessutom långt bakom bakaxeln och är då en tyngd på fel sida innanför axlarna. Det vill du inte ha. Det är den mer professionella synen. Sen är det här med ljudet då. Men det är ju sekundärt. Ut på långa rakan igen. 150, 160, 170. 4ans växel. 190, 200. 210 ut med 5man. 220, 230. Hård inbromsning. Ner på 3an. 2an. In. Ut. Hård inbromsning. Håller 3ans växel. Sent in. In i Apex. Håller 3ans växel här, inte växla. Inbromsning vid 100. Och en GT3 RS precis framför mig. Han är inte jättesnabb. Inte jag heller. Jag skulle nog kunna pricka honom. Men de här bankade kurvorna är så underbara. Det är sån härlig lutning in i kurvan. Hård inbromsning vid 100. Ner på 3an. Ner på 2an. Trean igenom här. Balansen är helt utsökt. Ja, visst är den. Det mekaniska greppets gräns är riktigt långt borta. Men manuell låda adderar en krydda på banan och ställer krav på föraren att sköta allt i rätt ordning. Den höga utväxlingen har det talats mycket om och den gör också att du måste tänka om och kanske gå ner en växel lägre än vad du hade tänkt dig från början i varje kurva. Sen provkörningen har Porsche dock adderat PDK, dubbelkopplingslådan som tillval även till GT4. Visst, manuell låda har sin charm både till vardags och just på bana. Men dubbelkopplingslådan gör allt mycket enklare. Dessutom har PDK en mer låst diff i bakvagnen. Ännu mer grepp således. Kommer en jävligt snabb bil bakom. Tillåt mig presentera Lukas Sundahl. Förare i Porsche Carrera Cup Scandinavia som 2020 blev historisk genom att ta sin 3:e raka mästerskapstitel. Men idag ska han utvärdera 718 GT4 och 718 GT4 Klubbsport med oss. Vi möts i depån för bilbyte. Vad Lukas tycker om gatbilen samt den nya racingbilen, det kan du läsa i Automotorsport nummer 3 2021. Och när Lukas bekantar sig med gatdäck och manuell växellåda, då passar vi på att göra en djupdykning i GT4 Klubbsport.
Det märks ganska snabbt att det är ett annat djur än gatbilen. Dels är det den här buren man ska ta sig in genom som ett gymnastikpass i sig. Sen är det ratten. Den är inte alls som i en gatbil uppenbarligen. Härligt kolfiber. Och sen har den lite andra knappar än radiovolym och byta kanal. Displayknappen, där byter du vad du kan se i klustret framför dig. Enkelt. Den här pit-knappen, den bestämmer vilken fart bilen ska hålla i depå. Alltså som en fartbegränsare. Väldigt viktigt, annars får man ju böter om man kör för fort där inne. Sen har du radioknappen så att du kan prata med depåpersonalen och ditt team. Och sen acknowledgement, då bekräftar föraren alltså vad han har fått för information. Det finns även en drinkknapp. Det lär inte bli aktuellt att köra något långpass så att jag behöver dricka. Men kan ju vara bra för de som behöver. I långlopp. Växlingspaddlarna i läckert kolfiber och det är suverän känsla i mekaniken här. Mittkonsolen har ingen multimediaenhet med navigation direkt. Det är huvudströmbrytaren. Fäller du ner så. Systemet startar upp. Sen är det faktiskt startknapp i bilen. Och AC. Det är en lyxdetalj som till exempel GT3 Cup saknar. Sen finns det ett vred här för bromsbalans. Enkelt, som du kan flytta den framåt och bakåt. Och ett annat vred för att ställa in hur aggressiv ABSen är. Det finns en karta här från 0 till 11 med olika ABS-inställningar. Sen finns det en knapp till där. Bredvid varningsblinkers. Det ska tydligen vara brandsläckarsystemet som drar igång. Sprinklersystemet. Den tänkte jag att vi låter bli. Effekt och vrid är +5 på båda poster om vi jämför med gatbilens 4-liters motor. Det utvinns vid ungefär samma varvtal, men rödmarkeringen är, tror det eller ej, 200 varv lägre på racebilen. 7800 varv per minut. Aggressivare luftintag, rejälare luftboxar och inget partikelfilter samt 100 cells racekatalysator gör dock att motorn sjunger riktigt vackert. Nu gäller det! Nu jävlar är det dags! Det här är rått! Det här är så jävla rått! Åh, herregud! Vad flyger skiten med bilen! Ingen AC på! Det finns AC men jag skiter i det! Det är på tvåan! Över kurven! Ut på raken! 3-1 släpp! 425 hästar! 425 newtonmeter! Men vänta lite nu. Hur kan den här motorn låta så underbart nu? Förklaringen är att Clubsport har en helt annan Boxer 6. Det här är 3,8 liters motorn som satt i 911 generation 991.1 Carrera S. Alltså den sista inte överladdade 911 om vi räknar bort GT3 och sånt då. Hängde du med? Och så jävla grepp! Så det går ju fan inte att hålla emot! Ett litet släpp där! 160 hård inbromsning ner på 3:an in i karusellen. Hur kan det finnas så här mycket grepp i en bil? Och det är så varmt här inne. Det är så jävla varmt. 180 ner på 3:an och så in. Ordentligt släpp där. 3:ans växel här igenom. Har lite pick-up på däcken som gör att den tappar lite balans. 120 genom kurvan. Hård inbromsning. Ner på 2:an. In. Och slut. Du gör precis hur fan man vill. Den är så snäll.
60! Och så ner på... Åh, vad är bromsarna på! Wow! Shit, vad släpper! 3 växel! Hård inbromsning! Och så släng in den bara! Lite tidig växling där! 3 växel! Jävlar vad det greppar! De här karusellerna! Ner på 3. Lite broms in i kurvan, det är inte bra. Det bästa jag gjort i hela mitt jävla liv. Jag borde även berätta om de olika versionerna av klubbsport. Allt från competition till MR för Mountaineer Racing och alla de tillval och möjligheter som finns att specialbeställa bilen för att den ska passa dig och reglementet för aktuell racingserie. Jag borde även berätta om alla karosspanelerna i naturfiber eller kolfiber. Men den absoluta nördinformationen finns i en riktigt saklig film från Mischa. Du hittar den här uppe, i högra hörnet alltså. Åter till min totala eufori istället. Det är sånt jävla grepp! Där släpper inte greppet! Det går inte så jävla... Jag är så jävla lycklig! Helvete vad bra! Det är så varmt här inne så jag vet inte om det är svett eller tårar. Vilken grej! Vilken jävla bil! Sen kan du bara stänga av bilen. Fan vad bra. Ni måste göra det här. Vilket jävla grepp. Vilket ljud. De heter GT4 båda två, men det här är ett helt annat djur. Ett annat riktnummer och... Åh gud. Tack Porsche. Ja. Ska jag köra? Är det go?